För att utvecklas som seglare och för att förebygga skador är det viktigt att träna så att kroppen är stark. I den här filmen kommer vi att jobba med olika bålövningar tillsammans med elever från ett av våra seglargymnasium. Ni kommer få se 7 övningar som görs i 30 sekunder. Sedan är det 30 sekunders vila. Vid varje vila kommer ni att se nästa övning som ska göras. Alla övningar i rundan tar totalt 7 minuter att göra. Men om du vill kan du spela om filmen och göra så många varv som du själv vill. Hej, jag heter Hanna Gaske Brown och jag går på ett av våra 3 seglymnasium. När vi seglar är det väldigt viktigt att ha en stark bålstyrka, så därför tänkte vi visa er några bra övningar. Häng med och träna med oss. Så nu ska vi då börja med sågen, och då är vi tänka på att vara rak i ryggen och spänna magen. Så här går övningen till. Så då kör vi nu 30 sekunder. Bra jobbat! Hej! Nu ska vi köra stjärnan. Som vi tidigare sagt är det viktigt att spänna bålen och är rak i ryggen. Så här går övningen till. Så nu tillsammans ska vi köra 30 sekunder. Vi börjar nu. Bra jobbat! Okej, så nu ska vi då köra diagonala benlyft. Så även här är det viktigt att tänka på att ha en rak rygg och spänd bål. Så här går då övningen till. Så att nu kör vi då 30 sekunder tillsammans. Bra jobbat! Nu ska vi köra björnkryp. Det är viktigt att vara rak i ryggen och spänna bålen. Så här går övningen till. Så nu ska vi köra 30 sekunder tillsammans. Vi börjar nu. Bra jobbat! Den här övningen heter höftlyft och går till så här. Då är det viktigt att hela tiden ha kontakt med ryggen i mattan och lyfta huvudet lite grann och ha händerna vid sidan. Så nu kör vi 30 sekunder från och med nu.
Bra jobbat. Så nu ska vi köra dynamiska båten. Viktigt som innan. Rak i ryggen och spänn bålen. Så här går övningen till. Så nu kör vi 30 sekunder tillsammans. Vi börjar nu. Bra kört. Nästa övning är då Russian Twist. Och då är det viktigt att man lyfter benen lite grann från mattan, bröstar upp sig, spänner magen. Sen touchar man då på varje sida. Så då kör vi 30 sekunder från och med nu. Bra jobbat! Om ni vill så kan ni spela filmen igen och köra om övningarna. Kör hårt! Visste du att det finns fler filmer där du kan träna med oss på Svenska Seglarförbundet? Titta in på Svenska Seglarförbundets YouTube-kanal för härlig segling och bra träning.